Francesco Petrarca är litteraturhistoriskt ihågkommen för sina dikter om Laura. Men han var först och främst samlare och utgivare av antik litteratur, resenär och lärd författare av på latin skrivna verk som kunde heta Om livet i ensamhet, Om världsföraktet eller Om ryktbara män. Ytterst fascinerande är hans omfattande produktion av brev, inte sällan ställda till redan döda adressater som Cicero eller Vergilius. Petrarca var född i Arezzo som son till en florentinare i landsflykt och uppväxt i Avignon som han gärna refererade till som min avskyvärda hemstad. Anders Bergman, förläggare på bokförlaget Natur och kultur och författare till böcker om Petrarca och renässanshumanism, samtalar med Peter Luthersson. Wilhelm Ekelund gav ut ett antal brev av Petrarca i början av 1900-talet. Och då skriver han ett förord till dem där han kopplar ihop Petrarca med Schopenhauer. Och så kallar han det som Petrarca har blivit mest känd för, nämligen alla dikterna, kärleksdikterna till Laura, för Laura-fadäsen. Att människor tror att han var sentimental och sådär. Men i själva verket var han ju en starkt kristen man och asketisk. Den här oerhört låga uppfattningen om Petrarca som Ekelund har att dikterna skulle stå i vägen för ett väsentligt författarskap. Är det någonting som väcker anklang hos dig? Ja, det skulle väcka anklang redan hos Petrarca själv. Absolut. Det är ju onekligen en ödets ironi att han har blivit berömd för någonting som han själv helst hade velat kasta på elden. Och det hade han gjort om det inte vore för att han publicerade sig i tider före boktryckarkonstens inträde. Han ägde inte de här texterna längre, så att säga. De hade spritts för vinden. De är inte längre mina, sa han. Hade jag kunnat stoppa dem nu så hade jag gjort det. Men nu tillhör de inte längre mig. De tillhör pöbeln, som han kallade folket för, som han inte ville skriva för. Petrarca var en lärd man. En stor boksamlare. Att samla böcker betyder ju då att samla på handskrifter, manuskript. Hur stort bibliotek kan en boksamlare, vi befinner oss ska vi säga på 1300-talet, vid den tiden ha? Ja, det var ett gigantiskt bibliotek för sin tid och definitivt det största privatbiblioteket. Men moderna uppskattningar säger att ja, men så där 200 volymer eller något mer. Och varje volym kunde innehålla flera böcker. Böcker visserligen, men det är ju ändå inte så mycket mer än en billig bokhylla eller så. Nej. Men detta, det präglar också, ska vi säga, hur det var att bli intellektuell. För att man skapar ett umgänge kring manuskripten eller kring böckerna. Därför att det är en sån sällsynthet, så måste man identifiera andra som kan låna ut eller skänka en, eller som man kan byta med. Det blir ju artefakter som ett visst slags koteri kommer att dyrka. Och många av Petrarcas vänner är ju bokvänner. Man lånar av varandra. Man kommenterar i samma avskrifter. Man anställer kopister som är mer eller mindre kunniga i sitt yrke. I hans brev finns ju ständiga klagomål på de här som kopierar. Att de hoppar över och missförstår och blandar ihop och det blir fel. Ja, det är några av historiens största skurkar enligt honom. Tänk ifall det hade varit professionella, duktiga, kunniga, insatta kopister redan från det att skrivkonsten uppfanns, drömmer Petrarca. Då hade vi haft en andra sorts bibliotek än mina 200 volymer. Men det gör att han själv också griper sig an att kopiera vad det nu är, någonting av Cicero och så. Ja, han reser land och rike runt och han skriver det att så fort mina ögon fäste sig på något kloster eller annat i horisonten, så frågade jag mig genast, finns det något där rimligtvis som jag vill ha? Och svaret var ju oftast ja, så han begav sig dit. Men det var samlandet, då köpte han. Nej, han skrev av. Han skrev av. Ja, oftast med hjälp av en vän som han, de skrev, gjorde två kopior samtidigt. Mm. Och de lät han cirkulera bland sina vänner, och på det viset så var det många böcker, till exempel Cicero,
Tibullus, Catullus och andra som... Och han gjorde utgåvor av Livius till exempel. Just det, den första samlade utgåvan av de böcker som fanns kvar av Livius på den tiden. Men han kommenterar också det där med att kopiera böcker. Att man läser böcker väldigt noggrant när man kopierar dem. Och man fäster sig vid andra saker än vad man gör om man bara strömmar igenom den. Jo, det verkar som att han kunde oerhört mycket utan till. Ofta så skriver han så där att ja, men nu befinner jag mig på den och den orten och inte tillgång till mitt bibliotek, men jag tror att det är så här det står i den här och den här boken. Och så kan han på ett ganska fint sätt återge var det står och vad som sägs. Och så att hans minne är ju oslagbart, måste man säga. Han använder också manuskripten, men det här är ju, blir ju på något sätt, det blir ju dyra saker med tanke på att reproduktionsförfarandet är så tidskrävande. Men han använder dem i den meningen att han flitigt gör marginalanteckningar. Ja, några av de här manuskripten, så vet jag förstår, är fullkomligt nedklottrade. Det vore ju intressant att försöka avkoda den kopia av Augustinus bekännelser som har bevarats till våra dagar. För den är nedklottrad med konstiga datumhänvisningar i marginalerna som antagligen hänvisar till upplevelser som liknar Augustinus fast i Petrarkas levnad. Och det vore ju intressant att ta reda på vad de där datumen står för till exempel. Och just det där exemplaret hade han fått av en munk på ett kloster, och i slutet av sitt liv så gav han det till en annan munk vid samma kloster. Det visar lite hur man bevarade och hur den här cirkulationen såg ut. Ja, en avskrift av den där hade han ju i någon slags proto-pocket-utgåva kan man säga, som han åtminstone påstod sig alltid bära med sig. Och den förekommer ju, den är ju i princip en huvudperson i det som är hans mest berömda brev som han skrivit i anslutning till en bestigning av berget Mont Ventoux, då han slår upp Augustinus bekännelser på Mofo. Den kommer upp på toppen. Mm. Och den blev i princip oläslig mot slutet, för den hade varit med honom till och med under vatten utanför Nice och sånt där, berättar han. Men det tyder ju också på vilket känslomässig relation man hade till en bok. Det var verkligen den här avskriften som gällde. Han berättar ju ofta om böcker i termer som Platon kom hem till mig, istället för att en avskrift av Platon nådde mig därifrån eller därifrån. Om man återknyter till de där dikterna om Laugrall, så förekommer ju också den här informationen om när han första gången såg Laugrall just i en marginalanteckning i hans exemplar av Vergilius. Att han ser henne i en kyrka 1327. Var Laugrall en autentisk person? Ja, man vet ju i princip ingenting om henne. Jag tror att hon nämns vid namn 3 gånger eller så i hans skrifter. Man vet kort sagt inte alls vem det här kan ha varit. Om en sån person har funnits överhuvudtaget. Redan en av Petrarkas närmsta vänner, mecenaten Giovanni Colonna, skrev ett brev till Petrarca på ett tidigt stadium. Och sa att den här Laura, hon finns väl inte. Det är väl bara en projektion av dina egna drömmar som författare. Och man har ju då velat visa att namnet Laura anspelar då på Lauro, som då är italienska för lagerträdet. Och lagen är ju diktarnas symbol. Han lagerkröntes ju på Kapitolium också senare. Och det är många som har tänkt att om inte ens den här Giovanni Colonna kände till någonting om den här kvinnan, så kanske hon inte har funnits, utan det är, som han sa, en projicering. Och det är mycket möjligt. Samtidigt så har ju Petrarca, med vad som verkar vara en genuin saknad, också noterat i den här Vergilius-utgåvan att Laura dog då och då, där och 1348 där. 1348 i pesten. Mm, just i digerdöden. Ja. Och då undrar man ju förstås om hon inte har levat ändå. Och vad en sån Petrarca-auktoritet som Hugo Dotti hävdar är väl att jo, det har nog funnits en Laura, men som sen försvann för den här Laura-symbolen snarare med tiden. Hur förhåller sig Laura till Dantes Beatrice? Alltså båda är ju inspirerade av Arnaud Daniel, alltså den person som förekommer som Il Miglior Fabbro i Gudomliga komedin. Mm.
och som också nämns av Petrarca som en av de stora pionjärerna på kärleksdiktningen. Att Beatrice har funnits, det vet man ju. Mm. Laura finns det ju inga som helst spår av. Jag menar mer hur de två framstår i verken. Mm. Ja, vad jag är ute efter, jag behöver inte tala på fjantarna på det sättet. Mm. Alltså det är, Beatrice är ju på något sätt ett helt andligt väsen, trots att hon existerar som pekar mot Gud och hjälper Dante på hans väg mot Gud. Mm. Medan Laura är också, låt oss säga, ett mer sinnligt väsen än vad, mer sinnligt lockande i alla fall än vad Beatrice blev för Dante. Laura beskrivs ju i detalj, om man läser igenom alla de här dikterna så kan man ju fastställa ett ganska specifikt sorts utseende, sätt att röra sig, umgängeskretsar, vad hon tycker om och inte och så vidare. Så det, visst är hon mer sinnlig. Samtidigt så är ju Laura för Petrarca en person som har gjort honom bättre, som har fått honom att vilja höja sig över den här pöbeln som han avskyr, för han förstår att det finns en högre värden i livet, och det är ju då den sorts himmelska godhet och kärlek som han ser i den här Laura-personen. Hans, vad ska jag säga, hans dragning till antiken, den andra sidan av den, det är ju att det är en slags främlingskap i samtiden, en vantrivsel i nuet. Så jag vet att Birger Berg påstod, latinprofessor i Lund, att hela den här negativa föreställningen om medeltiden egentligen är en produkt av Petrarcas syn på sin samtid. Mm. Ja, han var ju oerhört bedrövad av hur framförallt lärdom och antik lärdom hade behandlats under de så kallade mörka århundraden som stod mellan honom och antiken. Och han såg ju heller inte egentligen någon sorts förändring av sakernas tillstånd. På det viset är han ju inte en renässansmänniska, utan han förutspår ju snarare ytterligare förflackning av kunnandet och en dekadens överlag. Men han är ändå föregångsgestalten för det som kommer att bli renässanshumanismen. Mm. Den viktigaste föregångsgestalten. Av alla de konstiga epitet som har vidhäftat honom får man säga att humanismens fader är en av de mest korrekta. Och det bygger bland annat på att han har strukit under en formulering hos Cicero. Ja, han upptäckte på ett tidigt stadium en avskrift av det då glömda verket Pro Archias, det är ett tal av, som Cicero höll, till försvar av en poet som heter Archias. Och i det talet så nämner Cicero för en av få gånger i sitt författarskap och en av få gånger i de skrifter som överlevts från romersk antik överhuvudtaget uttrycket studia humanitatis. Petrarca själv använde ju inte det begreppet som någon slags paraply för de intressen som han hade. Han kallade det mest för nostra studia, alltså våra intressen eller våra ämnen. Men hans lärjunge Coluccio Salutati, han nappade på den kroken, för han fick den avskrift som Boccaccio gjort av Petrarcas Pro Archias kopia. Och Boccaccio blev en god vän med Petrarca just genom det här utbytet av manuskript och sådär. Just det. Å andra sidan så var det inte det som var källan till deras vänskap, utan det faktum att Petrarca år 1350 skulle fira det stora kyrkojubileet i Rom och fick då inbjudan av Giovanni Boccaccio att besöka honom i Florens på vägen. Mm. Och Florens var ju deras gemensamma hemstad, men Petrarca gillade ju inte så mycket den här platsen som hade försatt föräldrarna i exil, samtidigt med Dante för övrigt. Han föddes i landsflykt, skriver han ju. Mm. Men det tänkte jag att vi skulle komma in på strax, lite med Petrarca och det politiska. Mm. Men jag är inte riktigt klar med Augustinus ännu, så att vi fortsätter lite med Boccaccio, om du inte har något emot det. Ja, Boccaccio får man ju säga är en intar lärjungens roll. De är inte jämställda, de här två personerna. Samtidigt som Petrarca har mer hyllande ord för Boccaccios författarskap än för nästan någon annan samtida person. Men Boccaccio är där för att lära av Petrarca. Det är ingen tvekan om hur rollerna står. Men den här vänskapen har ju Petrarca många... Petrarca också lite äldre, inte så där jättemycket. Ja, vad blir det? 14 år, någonting sånt.
Men de dör ju i princip samtidigt. Det är några månaders skillnad. Ja. Petrarca. Petrarca först. Ja, 74 och Boccaccio 1375. Mm. Men det här har ju av somliga kommit att kallas för den viktigaste vänskapen i litteraturhistorien. I och med att då fick Petrarca sin allra första tillgivne lärjunge och en som också var kunnig nog själv att axla den lärdom och den kulturposition som Petrarca inmutat åt sig själv. Boccaccio ger, om man ser det där utbytet av manuskript, han ger Petrarca till exempel ett Augustinus kommentarer till Saltaren, ett manuskript som där jag noterar att Petrarca kallar Augustinus för en afrikansk man, vilket ju delvis stämmer, men det är klart att han var en romare, men bosatt och född och uppvuxen och levande i Nordafrika. Mm. Mm. Augustinus, ja, där på berget. Men det finns också en bok som heter Min hemlighet. Du sa att i Augustinus bekännelse så hade Petrarca gjort de där marginalanteckningarna om parallellsituationer i Augustinus liv. Min hemlighet är ju dels en rapport om en depression, kan man säga. Men det är också en granskning av den egna personlighetens brister. Och en brist som Petrarca diskuterar, det är ju kättja. Och Augustinus, så kyrkofader han är, hade ju också varit playboy i sin ungdom. Och där skrev den här Min hemlighet, den är skriven som en dialog. Som man kan säga att han har lärt sig av Cicero, det är att Augustinus kommer till honom. Han har ju visserligen varit död länge, men han kommer till honom. Och de samtalar med varandra. Till en början tycker jag att det där samtalet då, att Petrarca är den smarta av dem. Han hänvisar till empiri och det låter rimligt det han säger. Medan Augustinus argumenterar ad hominem och med hänvisningar till auktoriteter som man ska på något sätt blint lyda och han resonerar i cirklar där han förutsätter det som ska bevisas och sådär. Men vid någon viss tidpunkt i den där dialogen så upptäcker man att Augustinus har ändå stora poänger genom att han biter sig fast i det enskilda fallet. Det som doktor Phil på något sätt, det är en praktisk samtalsterapi. Mm. Uppfattar du det så också? Jo, samtidigt som Augustinus kan verka lite väl prudentlig eller fonoben. Man vill inte ha en sån person som sin psykolog, skulle inte jag i alla fall uppfatta saken. För det finns ju ingen förståelse för den Francesco som motparten heter. Då. Mm. Och det är ju ingen heller som riktigt utgår med segern. Augustinus håller ju ett fint avslutningsplädering som är fin, men den övertygar kanske inte den. Och det erkänner väl Francesco också. Och saken är ju den också att Petrarca blev ju aldrig kvitt där riktigt. Även om Laura dog så man vet att han hade några ytterligare förälskelser. Och han blev väl aldrig riktigt den religiösa auktoritet som man nog hade önskat att han blev. Han hade ju en lillebror som blev munk och på många sätt så var nog det den idealpersonen som han såg det. Han hade velat då bli en sån person. Ja. Mm. Nu kommer vi in på det där politiska. Alltså, bakgrunden till det är ju egentligen de här striderna under 1200-talet mellan de påvetrogna och de kejsartrogna i Florens och Italien. Där vinner ju omsider de påvetrogna, men då splittras genast deras parti och man får de här som kallas de svarta och de vita gulferna där Dante är vit. Och det är väl så vitt jag förstår också Petrarcas far. Ja, de tillhörde samma parti, om det nu var vitt eller svart, det vet jag inte. Ja, det var vitt. Det var vitt, ja. Och de går i landsflykt samma dag, 1302.
Och då är ju Petrarca inte född. Han föddes 1304. Och hur skiljer sig då de påvertrogna svarta från de påvertrogna vita? Jo, det där hänger ju också samman med tidens föreställningar att egentligen ska det bara finnas en världsstat som är politisk och en världsstat som är andlig. Och den ena ska ledas av kejsaren och den andra av påven. Och kejsaren är väl på ett sätt underordnad påven, men påven ska inte agera politiskt eller vara en politisk makthavare. De svarta tyckte att påven skulle vara politisk makthavare också, men de vita tyckte att påven bara skulle vara andlig makthavare. 1302 blev de vita som har haft makten då under en period utmanövrerade i en maktkamp i Florens. Och då kommer Petrarcas familj så småningom till Avignon där påven har fått dra sig tillbaka efter diverse turer. Det som blev känt som den babyloniska fångenskapen. Mycket genom Petrarca som kallar Avignon för det västliga Babylon och min avskyvärda hemstad och detta djävulska rövarhål och sådana där saker som man kallar Avignon. Och den han angriper det är ju påven och kurian, att det är så mycket girighet och så mycket kätteri och så. Mm. Det finns ett underbart brev som vi bör gå till litteraturhistorien som innehåller Petrarcas minnen av Dante, skildrat i ett brev då till Boccaccio. Så här möts de tre kronorna som de kallas, eller tre corone di Firenze, Florens tre kronor. Då Petrarca berättar att Dante han gick i landsflykt med min far. Han kände min far, han kände min farfar. Till åldern var han däremellan. De tillhörde under viss tid samma ämbetsposter. Och jag såg honom en gång. Och man tror att det var i Pisa 1306. När han var 2 år. Mm. Men han klandrar Dante för att vara lite för uppriktig gentemot makthavarna. Som inte vill höra sanningen utan det som de tjusas av att höra, det som de vill höra. Petrarca visste bättre. Han kunde ju insmickra sig i nästan vartenda hov som fanns i Italien och i Avignon och annat vid den här tiden. Det är en del av hans geni. Framförallt de här bröderna Colonna då i alla fall. Mm. Ja, till exempel. Colonna är den stora familjen vid sidan om Orsini i Rom. Mm. Och vad gäller de politiska åsikterna får man ju säga att Petrarca har ju många bestämda åsikter, men de kunde skifta med åren, de byttes ut. Eller om man ska vara lite vänligare så kan man säga att det är samma åsikter, fast de är ju projicerade på så vitt skilda personer och därför formulerade i vitt skilda ordalag. Så man undrar vad den här personen egentligen tyckte. Och ska man sammanfatta det i några nyckelord så är det nog patriotism och fred. Mm. Och det här senare, fred är ganska intressant, det är självklart för oss, men 1300-talet var krigiskt och det var våldsamt och vi hade digerdöden och återkommande pester vid den tiden. Petrarca pläderar för fred och jag tror att han var ganska ensam om att göra något sånt. Men han blir politiskt entusiastisk en gång och det är när Cola de Rienzo tar makten i Rom. Cola di Rienzo är en kille från enkla förhållanden som tar sig titeln tribun. Och där kommer patriotismen in i bilden. För att Rom var i den här tiden litet, det var farligt, det var lite adelsfamiljer som bara utkämpade sina inbördes vendettor. Det är därför påven flydde därifrån bland annat. Och Petrarca såg ju Rom som städernas stad, världens drottning. Och han ville återställa den här pampen och ståten som från romarrikets dagar. Och därför blev han så uppeldad av den här Cola Rienzo. Han tänkte, nu äntligen så kommer det bli ordning och reda i Rom. Och därmed så skulle freden kunna återställas över hela Italien. Och detta trots att några av Cola di Rienzos stora fiender är just de här mecenaterna, Colonnas. Mm.
Men Petrarca tycks inte ha någon samvetsförebråelser kring det. Utan, och det ledde till en brytning så småningom mellan Colonna och honom. Men, och även om Colonna di Rienzo misslyckas till syvende och sist i sina företag, så skriver Petrarca att jag ångrar inte min entusiasm. Colonna di Rienzo, man kan säga att han hade två agendor. Dels var det den här politiska, att egentligen alla italienare skulle bli medborgare i Rom. Återigen, som, ja, riktigt så hade det inte varit, men det hade ju också varit en strategi ibland under antiken att utvidga medborgarskapet kraftigt. Och Italien skulle vara världens ledande land och Rom skulle vara inte bara Italiens utan världens huvudstad. Stora ambitioner. Dante hade ju exakt samma föreställning. Och sen å andra sidan att skapa social ordning. De här rövarbanden som ofta under beskydd av adelsfamiljerna gjorde att allting var anarki. Gjorde han någonting åt. Han ändrade skattesystemet. Han såg till att livsmedelsförsörjningen blev bättre och sådär. Men blev ju till sist, eller ganska snart, utmanövrerad av de mäktiga familjerna. Mm. Men Petrarca håller fast vid honom. För Cola sen, han försvinner till Prag och uppvaktar kejsaren Karl den fjärde för att få honom att agera. Men han utlämnar istället Cola till påven. Och där möter Petrarca honom, eller ser honom i alla fall, när han kommer i kedjor till påven. Och Petrarca beklagar hans öde, men han gör ingenting. Trots att Colonna di Rienzo så explicit frågat om Petrarca befinner sig i Avignon, vilket han ju gör. Och det är ju också typiskt för Petrarca. Han drar sig tillbaka gärna när det väl börjar osa hett. Men han har lite sådana där ideal. Jag tycker att det finns stora likheter mellan Dante och Petrarca. Alltså, kyrkan ansågs ju vara dekadant och förfallen, om än mäktig, på 1200-talet. Och det uppstod ju olika såna här protestgestalter och rörelser. Den helige Franciscus och hans efterföljare, spiritualerna och katarerna och så. Och Dante var ju uppenbarligen väldigt attraherad av de här rörelserna. Och på ett sätt får man väl se Petrarcas entusiasm som en fortsättning för Colonna di Rienzo, som en fortsättning av samma linje, även om han attackerar från ett annat håll. Mm. Men det finns Petrarca på ett ställe förknippar med varandra Petrus, Paulus och Celestinus den femte, som ju hade varit en fattig munk, asketisk, som skrev ett brev till kurian på 1290-talet och klagade över kyrkans förfall. Och då själv blev påve. Men avgick efter ett halvår och efterträddes av Bonifacius den åttonde, så blev det nya sådana där politiska maktambitioner. Och så. Mm. Men för Petrarca, Celestinus den femte, en idealgestalt. Ja. Inte riktigt för Dante, för han tyckte att han svek. Mm. Överhuvudtaget så är ju Petrarca snabb på att dra historiska paralleller. Han uppvaktar Colonna di Rienzo och senare också Karl den fjärde, även påvarna, med samma historiska paralleller. Säger det här idealen ni ska nå upp till. Titta vad Rom var stort och mäktigt under de här kejsarna. Se hur de gjorde. Lev upp till det här. Han använder historien till att uppamma mod och beslutsamhet i de här makthavarna av idag. Det där referensrummet skulle vi kunna prata om en bra stund, men nu är vår stund slut, Anders. Mm. Tack. Tack så mycket.